från Djurgården mot Kjellberg. Som snor den framför Westin och där har vi 1-0 Djurgården. Måltjuvsmål Arvid Kjellberg. Det är inslag som tar på benskydden på Mörkdal. Han inte fått fast returen. Nordenfors som lyfter in den. Oj då. Igen, ett slumpmål. Ett lyft från ingenstans. Det gör Arvid Kjellberg 2-1. Norman med hörnan. Mot andra skydd. Där smäller det från Lycksäter. Riktigt, riktigt bra. Sätter ett väggspel och kommer runt och får med sig den här hörnan. Och får vi se om det är Nordenfors. Ja, mål! Smiter in vid första stolpen. Bra träff av Pontus Nordenfors. Kommer flipp. Ekström som är helt ren och kvitterar. Flipp fram mot Kjellberg som får in bollen. Oj, oj, oj. Och där är det väl Wille Johansson som är sist på den. Elata Karlsson till Nergård. Nergård förlänger hela vägen över till Kjellberg ute i vinkeln. Oj, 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 oj. Kanonspel. Nytt fint bandymål. Ja, det är jättesnyggt. Dragning av Hannegård. Ja, där. Ut till Wikman igen. Hon kan spela snett in och bakåt. Oj, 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 oj. 6-3 Djurgården. Nu ska vi se. Där är man effektiva. Oj då. För där reducerar Björklund. Den smiter in. Oj, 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 oj. Fint gjort av Engholm som är ren och kan sätta spiken i kistan. Det gör han också. Sju, fyra, Djurgården. Mycket bättre i andra halvlek. Medan Djurgården tackar publiken så har vi lite rest.